När man läser rapporten ser man snart att ett väldigt vanligt förekommande ord i den är ökat. Så hur vill du själv sammanfatta det tredje kvartalet? Ja, ökat är ett bra ord. Vi använder det mycket här på Storytel. Vi är ett tillväxtbolag och jag är otroligt nöjd med hur vi har lyckats år för år nu fortsätta och växa. Och det här kvartalet, tredje kvartalet, så speciellt så ökar vi abonnentstocken väldigt mycket och intäkterna. Och det hänger ofta ihop med att tredje kvartalet är starkt därför att det är sommarmånader och folk upptäcker ljudboken på semestrar. Men vi har även lyckats att flytta över en hel del av försäljningen till utlandet och få extra bra tillväxt utomlands. Så det är ju extra roligt. Och dessutom kan vi se att våra nya verksamheter, Norstedts och även Mofibo, bidrar till vinsten, vilket känns väldigt, väldigt skönt och bra. Som du nämnde så hade ni en väldigt stark tillväxt på era internationella marknader under det tredje kvartalet och i Danmark lyckades ni vända till vinst. Vad har du för förhoppningar framöver när det gäller era verksamheter utanför Sverige? Men att nu har vi 3 ben utanför Sverige, 3 länder, Norge, Danmark och Holland, som alla växer väldigt bra och har fått en hygglig storlek. Så att jag har en stor förväntan och förhoppning om att de kommer fortsätta att bidra med tillväxten under det närmsta året väldigt, väldigt starkt vid sidan av Sverige. Och sen så har vi 2 nya marknader också. Vi har Polen och Finland som vi precis har kommit igång i och börjar hitta liksom formen och modellen för tjänsten och börjar hitta kunderna också. Men där ligger vi lite efter och behöver fortfarande liksom, hitta mer content och hitta vårt sätt att marknadsföra tjänsten. Finns det några nya internationella marknader som ni funderar på att gå in på? Ja, vi tittar ganska brett och jag tror att ljudboken kan bli stor i precis hela världen. Alltså alla har 2 öron och älskar berättelser. Så det är liksom, hela världen är en potentiell framtida marknad. Men det kommer ta lite tid. Man måste först bygga upp en ljudbokskatalog, ett bra innehåll. Och sen behöver man hitta marknader där streamingtjänster har slagit igenom. Ofta så tittar vi på hur det går för Netflix och Spotify och ser om de har lyckats bana väg för just streamingmodellen på en marknad. Så att, det kommer gå bra, det kommer hända mycket utomlands framöver, men man får ge det lite tid. Det första ni gjorde under tredje kvartalet var att slutföra köpet av Norstedts. Hur har integrationen och samarbetet fortsatt där? Ja, det stämmer. 1 juli så tog vi över Norstedts, alltså första dagen i det här kvartalet. Och sen har vi hållit på och börjat jobba oss samman, lära känna varandra och varandras verksamheter. Och det har gått väldigt, väldigt bra. Vi köpte ju även Mofibo i våras, så där har vi kommit lite längre och jobbar nu med att integrera våra tekniska plattformar så att vi kan ha en gemensam tjänst som vi lanserar under nästa år. Jag letar lite i rapporten efter uppgifter om hur det går för ert eget format, Storytel Originals, men jag kunde inte riktigt hitta någonting. Kan du berätta hur det går med det? Ja, vi körde igång det i juni, släppte då 4 produktioner som kom ut till kunderna och togs emot jätteväl under sommaren. Och sen dess har vi fortsatt, så att vi har nu gett ut 13 produktioner så här långt och ser fortsatt jättebra ut. Folk gillar de här grejerna och lyssnar mycket. Under nästa år så kommer vi ge ut ungefär 40 stycken produktioner i Sverige. Och har nu även kommit igång i Danmark där vi släppt den första originalproduktionen och även i Holland. Så att det är någonting vi vill ha som en del av paketet på alla marknader vi går in i egentligen. Att ha ett eget innehåll, egna stories som vi släpper ut till kunderna. I oktober genomförde ni en riktad nyemission till 5 institutionella fonder. Vad var syftet med den emissionen och vad fick den för mottagande? Ja, huvudsyftet är ju att vi ska kunna fortsätta både växa utomlands framför allt och även vara redo för att kunna göra ett och annat uppköp om vi skulle vilja det. Så det var egentligen huvudsyftet och mottagandet var fantastiskt. Alltså alla de fonder som vi träffade och presenterade caset för var intresserade och ville investera. Så det var jätteroligt och liksom ger oss ett kvitto på att vi är på rätt väg och gör bra saker. För den traditionella bokhandeln så brukar julhandeln vara väldigt avgörande. Hur ser det ut för ljudboksbranschen? Ja, den traditionella bokhandeln, man köper ofta en bok som julklapp och ger bort till någon. Så det ligger bakom det här starka fjärde kvartalet och julhandeln som finns traditionellt i bokverksamheten. Och det ser vi ju till exempel på Norstedts och Massolit nu som vi äger, att där är ju fjärde kvartalet helt avgörande för att få ihop liksom årets försäljning. När det gäller ljudböcker och kanske framförallt strömmande tjänster så är det lite mer komplicerat. Det är inte en typisk julklapp som man ger bort. Så att vi ser ju en väldigt jämn ökning under året där vi har en peak under sommaren när många börjar lyssna på sina semestrar. Men faktiskt även en viss ökning under julledigheten. Så att en viss juleffekt finns där men inte så himla kraftig.
Storytel är den ledande aktören på den svenska marknaden, men ser man sig omkring i reklamflödet så märker man att det är många andra som vill ta del av ljudbokskakan. Hur ser du på konkurrenssituationen och vad kan Storytel göra för att behålla försprånget? Det är ju fantastiskt att så många nu börjar se att ljudboken har en potential som är mycket större än vad man har trott tidigare. Och det har gjort att i takt med att vi har öppnat upp till exempel den svenska marknaden och skapat en stark försäljningskanal som nu står för ungefär 15% av totala bokmarknaden. Och många tror att den kommer att växa till en mycket större del. Jag tror att ljudboken kommer att bli ungefär halva svenska bokmarknaden på kanske 10 års sikt. Det kommer ta lite tid, men det kommer fortsätta vara en tillväxtprodukt liksom, under många år framöver. Så det är roligt. Vi har ju, som vi ser så växer vi bra och tillsammans tror jag med våra konkurrenter så lyckas vi dra mer uppmärksamhet i ljudboken och få fler att upptäcka den. Så det är bra som helhet. I den förra kvartalsrapporten så lämnar ni för första gången en prognos avseende abonnentstock och försäljning. En prognos som ni också lyckades överträffa. Avslutningsvis, hur ser prognosen ut för det fjärde kvartalet? Ja, men om man tittar på det tredje kvartalet så var ju Storytels abonnenttillväxt och intäktstillväxt fantastisk och det är det starkaste kvartalet under året. Fjärde kvartalet däremot, då har vi vår förlagssida som har normalt en extremt stark kvartal och det hänger ihop med julhandeln. Norstedts har ju i år släppt Lena Ferrantes böcker som har blivit årets stora boksnackis i Sverige. Och där kommer bland annat den tredje boken lagom till julhandeln. Och sen har vi också Nobelpristagaren Bob Dylan, hans memoarer som vi släpper också. Så det ser fantastiskt spännande ut och Norstedts går in sen i ett nytt år 2017 där man har några otroliga boksläpp som till exempel Millennium 5-boken, alltså fortsättningen på Stig Larsson-trilogin som kommer släppas. Så det ser kul ut och på Storytel-sidan tror jag att vi kommer att ha en viss abonnenttillväxt och det berättar vi också om i kvartalsrapporten här. Så att, jag tycker det ser bra ut på alla fronter.